Hej och välkomna till ännu ett avsnitt om Nyköping. Hej! Idag ska vi prata lite grann om Nyköpings ekonomi och de här 55 miljonerna som man har satsat på Stockholm. Välkommen Olle! Tack så mycket Rolf! Det här låter lite som Werner och Werner. Men ja, det gör det. Det kan vi ta sen. Ja, precis. Vi kan baka sen. Ja, det handlar ju då om hur kommunen använder våra skattemedel. Och man har ju satt som mål att man ska öka invånarantalet i Nyköping med 700 per år. Och det har man ju haft i den här kampanjen som heter Bo i Nyköping som man har drivit i ett antal år. Och det har ju vi lite synpunkter på. Så vi kan väl börja där. Varför är det bra att Nyköping ökar med 700 personer per år som bor här? Ja, det är väl en bra utgångspunkt. Man kan ju undra, vad är det som blir bättre att vi blir 700 personer fler i kommunen varje år? Det är lite konstigt att man kan ha det som målsättning kan man tycka. Det är väl arbetstillfällen vi behöver kanske i första hand, inte fler invånare. Ja, precis Lofe. För arbetstillfällen, det är ju någonting som genererar både arbetstillfällen och att någon bor här. Ja. Om man bara vill ha hit folk som bor här, som då kanske jobbar i Stockholm för att de ska pendla. Nu har vi tågförbindelser, men bara att folk bor här men jobbar någon annanstans. Det är väl inte liksom det ultimata. Det bästa är väl naturligtvis om både folk bor och jobbar i Nyköping. Så det skulle ju vi vilja ha som mål istället. Ja, det är väl ganska rimligt. Och sen har vi ju liksom funderingar runt det här också med de här 55 miljonerna som man har satsat på Stockholm för att få hit stockholmare. Vad har det gett? Vad ger det Nyköping? Vad ger det Nyköpings kommun? Vad är utbytet? Har det överhuvudtaget flyttat hit någon från Stockholm? Och vad är fördelarna och vad är den ekonomiska vinsten? Det kan man undra över. Då är det ju väldigt lägligt nu när du tog upp det. Att vi först tar och tittar på en liten snutt som bara är 2 minuter lång. Det är då en liten debatt mellan vårt kommunalråd. Malin? Nej, hon är inte kommunalråd. Nej, inte än. Snart. Ja, snart ja. Då stämmer vi i alla fall. Ja. Urban Granström, kommunalrådet och gruppledaren i Sverigedemokraterna, som då är Malin Karlsson. Mm. Vi lyssnar på det först så förstår ni lite mer av vad vi pratar om. Mm. Tack, herr ordförande, ledamöter. Sverigedemokraterna har varit emot Bo i Nyköping-kampanjen sedan vi skapade vår allra första budget här i Nyköping. Vi menar att kommunen bör växa av egen kraft för att man ska mäkta med investeringar och för att kunna behålla Nyköpings karaktär. Intressant i sammanhanget är att allmänheten överlag har samma inställning som Sverigedemokraterna i frågan. Detta faktum framkom under ett möte med styrgruppen för översiktsplan 2040. Att kommunen nu förlänger ett avtal med en konsult kopplat till denna kampanj gör att vi skulle vilja veta lite mer om det här. Ramavtalet avseende varumärke strategisk konsult tecknades 2019-01-01 och förlängs nu med ett år fram till 2021-12-31. Har man gjort en samhällsekonomisk utvärdering av Bo i Nyköping-kampanjen? Och 4. Vad har hela kampanjen hittills kostat och totalt per år sedan start? Tack! Målsättning som kommunen har haft i ganska lång tid att växa med 700 invånare per år till det vi faktiskt har växt med ungefär 560-580 i genomsnitt under 10 år bakåt i Nyköping inom den sektorn. Även en vidareutveckling av kommunens koncept för marknadsföring ingår man i en tunnelbanekampanj. Totalt så blir det 55 742 679 kronor. Då skulle jag vilja börja med att ändra Urbans svar på fråga 3 till nej. Man har ju inte gjort en samhällsekonomisk utvärdering. Man har ju faktiskt ingen aning om de här 55 742 679 kronorna har gett så himla mycket tillbaka till medborgarna. Och därmed så är jag ganska övertygad om att de här 55 miljonerna hade kunnat gjort nytta någon annanstans. Andra sörmländska kommuner växer utav egen kraft.
utan att behöva strö pengar över Stockholm? Jag tittade lite grann på, för 55 miljoner är mycket pengar. Om man tittar på till exempel hur mycket pengar har gått till skola, förskola, skola och äldreomsorg, det är lite svårt sådär. Det handlar ju då alltså om att man har lagt ner ungefär 55 miljoner kronor på den här Bo i Nyköping-kampanjen. Det handlar naturligtvis inte bara om 55 miljoner för att marknadsföra sig i Stockholms tunnelbanor och på massa andra ställen. Men en stor del av de pengarna har gått dit. Och sen har man ju anlitat konsulter, vilket man fortfarande gör. Yes. Och det som är anmärkningsvärt, det är väl flera saker. Men det är ju det att man har ingen koll på vad det här har gett. Utan man fortsätter att köpa på. Ja, men det är bra med konsulter. Jag var på bra. Okej, men hur många har det kommit hit och hur många har flyttat från Stockholm och hit? Och hur många arbetstillfällen gav det? Hur många pendlar och så vidare? Ja, det har man inga svar på. Man kan ju jämföra med lite grann som att du lämnar in din bil på verkstaden för att utföra åtgärder, en service. Och då vill du ju gärna veta, vad har du gjort för de här pengarna? Blir bilen bättre utav det här? Eller vad har hänt? Vad är utvärderingen? Och får du då till svar att nej, vi vet inte vad vi gjorde, men det kostar 8000 kronor. Då tror jag inte du går tillbaka till den verkstaden. Nej. Det här tycker vi är ganska anmärkningsvärt att man gör på det här sättet. Och precis som sägs utav Malin i det här inslaget, så det är ändå 55 miljoner kronor som man kunde ha använt på betydligt bättre sätt, tycker vi. Nej, men nu ska vi gå tillbaka här till frågan vi ställde från början. Det här med varför ska en kommun växa med 700 personer? Nu har man ju för sig skrivit ner den prognosen till, jag tror det är 600 har man som mål nu. Men det spelar ingen roll. Vi tycker ju inte att det är antalet invånare som är betydelsefullt. Det är ju antalet jobb man skapar i kommunen. För då blir det ju matematik också att man flyttar hit och man jobbar här. I de allra flesta fallen. Ja. Och man säger ju då att ja, men det blir flera skatteintäkter. Och det är ju sant. Ja, det. Men det ökar ju också utgifterna för kommunen. Vi måste bygga ut barnomsorgen, äldrevården, vägar och så vidare och så vidare och så vidare. Och om det nu vore så att ju mera invånare som bor i kommunen, ju bättre ekonomi får kommunen. Så kan vi bara titta, då borde ju liksom Stockholm, Göteborg och Malmö och Jönköping och andra större kommuner vara fantastiska kommuner med en jättebra ekonomi. Mm. Men det är ju inte så. Nej. Ja, antingen kan man ju göra så här med pengarna att man lägger dem på vård och omsorg. Eller så köper man till exempel Svärta gård. Eller Väderbrunn köpte man. Det är också en stor gård utanför Nyköping. Utan att egentligen veta vad man skulle ha det till. Och det är också en sån där märkliga förfarande. Det handlar ju om hur vi förvaltar pengarna inom kommunen. Och där gör man ju väldigt vidlyftiga, märkliga inköp som de inte kan motivera egentligen. Nej, vi har ju, det ska vi kanske prata om i ett annat avsnitt, men vi har ju byggt bostäder i, inte något jättekomplex, men ändå ett ganska stort område med bostäder i det som ja, lite slarvigt ibland kallas för utanförskapsområde. Och där vi, eller Nyköping då, har hyr ut eller säljer sexrumslägenheter för 3,5 miljoner. Vilka är det som ska bo där? Vi har inte riktigt förstått det. Vad var tankarna bakom det här? Det där är ju också en sån ytterligare grej som att man gör saker och ting bara. Alla beslut som vi tar i våran vardag, de är ofta grundade i någonting. Att vi säger så här att ja, men jag ska åka och handla nu. Då frågar jag min fru, ska du ha någonting så handlar jag åt dig. Det är inte så att jag bara åker iväg och handlar och kommer hem och sen säger hon att ja, men har du varit och handlat? Det skulle jag också. Ja, men då åker jag också nu då, en halvtimme senare. Jag inte vågar åka och handla utan att fråga frun. Nej, det är två orsaker till att man inte... Nej, men ni förstår vad vi menar. Alltså, och det här handlar om så mycket pengar så det måste vara väl underbyggt. Varför gör vi det här? Och vad kan vi vinna på det? Ja. Den frågan måste man ställa sig. Och vi har flera frågor, det kommer i andra program. Men nu kan jag inte låta bli att nämna det. Som vi fick klart på här nu i veckan. Att nu är det nya ridhuset klar för 70 miljoner kronor. Och nu ska man börja på titta om det finns någon som kan tänka sig att hyra det här ridhuset för 565 000 kronor om året. Och sen ska man då köpa in hästar. Man ska ha drift, man ska ha personal.
Ja, nu när det är färdigt, då börjar man titta på det här. Ja. Alltså sunt förnuft hade väl börjat, man hade väl börjat med att diskutera med de ridklubbar och föreningar som finns. Finns det överhuvudtaget någon som vill driva det här och tror sig kunna driva det? Och vad det kommer att kosta och så vidare. Nej, när det är färdigt, då ställer man den frågan. Ja, den här frågan borde ju vara utredd innan man satte spaden i backen. Att man hade en färdig plan, en färdig så här, inriktning av vem som skulle sköta om den här anläggningen. Vi kan säga så här också, att det här med att bygga ett ridhus så att de som utövar ridsport får någonstans att vara. Det är någonting som vi ser väldigt positivt på, för att ridsporten och ungdomarna kommer ofta i kläm när det handlar om pengar som ska till idrotten. Så det är en bra och det är en väldigt positiv grej. Vi pratar ju just om det här med att kommunen använder skattemedel på ett väldigt... vad kallar man det? Vidlyftigt, det låter bra. Vidlyftigt, ja det låter bra. Ja. Det använder man ansvarslöst idag. Ansvarslöst. Klantigt. Det är ändå bättre. Ja, klantigt. Ja, det är också bra. Nej, nu ser jag det. Förlåt. Och när vi nu pratar om det här skulle kunna bli 7 avsnitt av olika, då kommer vi in på det här med tjänstemannansvar också. Ja, det. För det har man ju inte i stan idag, i kommunen, utan man kan faktiskt bestämma precis vad man vill och det är ingen som behöver stå för det. Men är vi nöjda för den här? Det finns mycket att fortsätta med. Men... Ja, det gör det. Ja. Men kontentan är i alla fall att varför man... dels bygger lägenheter som då uppenbarligen ska vara för stockholmare. Ja. Och det är 6-rumslägenheter som kostar 3,5 miljoner. Och sen lägger man ner reklampengar på Stockholms tunnelbanor för att locka stockholmare till Nyköping. Och då, ja, jag ställer mig frågan, vem är det man tror ska flytta från Stockholm och flytta ner i en 6-rumslägenhet i Nyköping? Mm. Ja, vi tackar för oss. Ja, det gör vi. Ja. Kort men intensivt. Hej då. Hej med er. You used to stop this world from spinning like Superman.